Hej, jag heter Jonas Ekman och är managementkonsult på Centigo. Företagsledare inom industrin vittnar om hur svårt det är idag att förhålla sig till nya trender, möjligheter och utmaningar. Det kan till exempel handla om digitalisering och automatisering genom avancerad ny teknik, pandemins effekter, allt högre krav på hållbarhet och framtida medarbetare som ställer helt nya typer av krav. Centigo är konsultbolaget som har lång erfarenhet av att framgångsrikt vägleda industriföretag genom affärskritisk förändring. Tala med oss på Centigo om du vill diskutera hur ledarskapet skapar en bestående och positiv effekt när ni inför och genomför förändringar.